och välkommen till vår livesändning här från Norrbottens museums utsida. Det här är ett samarrangemang med Norrbottens museum och KBF. Och den här dagen är ju Förintelsens minnesdag. Den inträffar ju den 27 januari varje år. Och det är en dag där vi minns och hedrar alla de offer som mördades under Förintelsen. Men vi hedrar också de som hade modet att gå emot strömmen, att säga emot nazisterna helt enkelt, civilkurage. Idag är det, eller inte just idag, men det är 76 år sedan koncentrationslägret Auschwitz-Birkenau befriades. Och det här är verkligen en dag vi bör uppmärksamma och minnas. En dag där vi kan uttrycka vårt stöd för alla människors lika värde. Det är ju corona, vilket innebär att vi inte kan ha allmänna visningar och utställningar. Men vi har faktiskt en liten utställning här i museiparken som Forum för levande historia har producerat, som heter Motstånd. Den kommer att finnas här till klockan 8 ikväll, 20.00. Så har du vägarna förbi, så kom gärna och titta på den. Tänd kanske ett ljus. Och motstånd handlar om alla de personer som faktiskt vågade stå emot, vågade gå mot strömmen och hade civilkurage. Men vi har också bjudit in två stycken talare för dagen. Vi har bjudit in vice kommunalråd i Luleå kommun. Och vi har också bjudit in Christer Engberg, som är utbildad och diplomerad förintelselägerguide. Föreläsare. Ja, föreläsare. Så jag tänker lämna över ordet till dig. Vi ska aldrig glömma vad som hände. Ansvaret att minnas förintelsen och föra vidare det överlevandes berättelse till kommande generation, det vilar på oss alla. Idag är det 76 år sedan historien tog en ny vändning. En fruktansvärd vändning vi aldrig mer får tillåta. Vi ska minnas förintelsens offer och minnas varför det är så viktigt att vi aktivt varje dag och i varje situation står upp mot rasism, antisemitism och främlingsfientlighet. Historien lär oss om mänsklighetens misstag, och därför är det så viktigt att låta historien leva och föras vidare från generation till generation. Och ansvaret, det ligger på oss alla. Vår kamp för mänskliga rättigheter ska sträckas över tid och råd. Vi kan aldrig ta demokrati och allas lika värde för givet. Att samtala, inkludera och lita på andra är grundläggande fundament i en demokrati. Men vad händer när samtalet tystnar? När förtroendet brister? När vi ställer vi mot dem? Förintelsen började inte med mord, utan med ord. Det spelar roll vad vi säger till varandra. Hur vi uttrycker oss mot varandra. Historien visar att det som urholkar en demokrati ofta sker gradvis, steg för steg. Kom ihåg hur allting började med normförskjutningar. Nazismen och antisemitismen lever vidare i vår tid och i vårt Sverige. Vi kan inte ta för givet att detta inte kan hända igen. Därför är det så viktigt att de goda krafterna inte är tysta. Om inte vi står upp för demokratin, alla människors lika värde, ja, då är det hatet som tar över. Men jag är övertygad om att det goda alltid segrar och att vi aldrig kommer att vara tysta. Kärleken vinner alltid över hatet. Jag sätter mitt hopp och tilltro till de goda krafter som jag vet är mycket större och starkare och fler. Vänner, låt oss minnas och aldrig glömma vad som hände på 76 år sedan. Vi får inte låta tystnaden ta över. Det vi gör idag skriver vår framtida historia. Tack så mycket.
Som vi går. Belser. Bergen-Belsen. Auschwitz-Birkenau. Dachau. Treblinka. Majdanek. Hadamar. Buchenwald. Malitor-Rosnet. Czerno. Detta är bara några av de platser som systematiskt, där människor systematiskt avrättades. Bara för att de ansågs avvika från den gällande normen. Judar, romer, Jehovas vittnen, homosexuella och förståndshandikappade. Människor som inte passade in i härskarrasens bild av sig själv och behövde skuldbeläggas, förföljas och till sist dödas för att skapa tredje rikets rasrenhet. Platser där människor, det här var platser där människans mörkaste sidor tilläts triumfera. Intolerans, rasism, rädsla och hat. Platser som symboliserar hatets arkitektur i dess renaste form. Jag läste på sociala medier i morse. De flesta judarna dog av naturliga orsaker. Det brast någonting inom den här läsningen. Säg det till den mor vars spädbarn rycktes ifrån henne. Och en soldat stack in en fenolspruta i spädbarnet och kastade på en hög. Säg det till den man som var barberare i Belgien. Som varje dag stod iförd randig klädsel. Och skar håret av dem som skulle gasas. Han hade lärt sig handskas med smärtan. Men en dag så kände han en välbekant kind mot sin vänstra hand. Det var hans fru. Han tog ett tyst farväl av henne. Det blev det inte. Nej, vi får inte glömma. Vi får inte förneka. Och vi får inte tro att ju fler år vi lägger till så vittrar minnet bort. Utan vi borde ta lärdom och därigenom hedra alla dessa som fick sätta livet till. Enbart för att någon annan ansåg att de var renare och mer högstående. Idag hedrar vi offren på deras minne. Den 27 januari 1945 befriades Auschwitz av sovjetisk armé. Och därför så står vi här idag. Men vi står inte bara här för att minnas. Vi står här också för att lära oss se. Någonting som påverkade mig väldigt starkt under min utbildning i Polen var att så många visste, så många såg. Att omvärlden vände offren ryggen. Varför har vi en tendens att vända ryggen till och inte vilja se? Vi människor har inte utvecklats nämligen mycket sedan 1945. Även om vi är begåvade med mobiler, laptops, appar, lappar, Netflix och sånt. Nej, vi är fortfarande den mänskliga naturen på gott och ont som driver oss. Låt oss aldrig använda begreppet vi och då. När det gäller etnicitet, religion och hudfärg. Låt oss bara vara människor. Jag vill avsluta med ett citat av en judisk matematiker som heter Albert Einstein. Världen är alldeles för farlig att leva i. Inte på grund av de människor som gör det onda, utan på grund av de människor som står bredvid och låter det ske. Tack. Jag ska tända ett riktigt ljus.